1168. Vi skulle lösa ut y. Jag skulle rekommendera att ni ska göra det först innan ni tittar vidare. Men om ni vill inte det här naturligtvis ska ni inte göra, men det är jättebra att ni ska göra det först. Så det betyder att när ni har löst ut y så är det bara y som är kvar här. I min föreläsning så, min genomgångar så har jag gått igenom att lösa ut y eller någon variabel, antingen x eller y eller a, b, c, det spelar ingen roll. Så det är exakt lika som att lösa en ekvation. Så det betyder att det är bara y som vi vill ha på vänster led och i vänster led och resten är i höger led. Ska vi titta? Så vi har negativa där, negativa tal. Alltså x är en negativ. Så motsatsen till negativ är positiv. Så positiv. Där är vi klart redan. Alltså y, den här blir 0. Så har vi 3 plus x. Det här är våran. Många elever har svårt att förstå att i matematik, i algebra, man behöver inte ha värde för alla variabler. Som ni ser i ANDA, den är klar. Y är lika med 3 plus x. Och sen säger de vad det är x. Ja, det får ni bestämma. Men just nu, vi har löst ut y redan. Det är bara y som är kvar. Nu ska vi gå vidare med b. Vi ser så här, vi har negativ fortfarande, så vi har positiv som är motsatsen. Så den här blir 0. Så har vi y är lika med x. Men klart. Okej, vi ska läsa ut y fortfarande. Men den här gången vi har positiv. Motsatsen är negativ. Negativ där också. Så har vi 0. Den här blir 0. Så har vi y är lika med 3 minus x. I er bok kan se ut så här. Y är lika med negativ x plus 3. Det gör ingenting om ni ser det. Eller om ni ser på det här sättet, de är likadana. Så länge de har samma siffror och samma tecken, då är det lika. Okej, då har vi positiv x också. Så har vi negativ x. Negativ x som är motsatsen. Där blir 0. Så den som är kvar på vänster led är y. Och har vi negativ